och välkomna till nyhetsrummet. Ett högteknologiskt Asien blir en allt svårare utmaning för västländerna. Men Sverige har fantastiska förutsättningar att vara en av de absolut främsta länderna för företagande. Det menar författarna Maria Ranka och Nima Sanandaji. Välkomna hit. Tack. Ni har skrivit den här boken om framgångsföretagandets nya geografi. Ja. Hur ser det ut egentligen, Maria? Alltså vad vi har tittat på det är det enorma geografiska skifte som vi befinner oss mitt uppe i. På bara 10 år så har en väldigt stor andel av de absolut mest framgångsrika företagen i världen från att ha befunnit sig i västvärlden så hittar vi dem på helt andra platser. Vad vi skriver det är ju man måste förstå det här, vad som pågår, för att också kunna fortsätta att vara framgångsrik. Så man behöver liksom inte deppa ner sig på grund av att västvärlden tappar och Asien då i första hand är på frammarsch. Men man måste förstå vad som händer. Och det här ska ni få förklara idag. Men först tänkte jag fråga dig, Nima. Globaliseringens nya logik pratar ni också om. Vad menas med det egentligen? Just det, så globaliseringen har ju pågått 30-40 år nu. Men det intressanta som vi hittar i vår kartläggning är ju att under de första årtiondena, fram till år 2000, så var det så att globaliseringen gick ut på att västvärlden, länder som Sverige, hade kunskapen, framgångsföretagen, innovationerna. Länder som Indien och Kina hade billig arbetskraft och stora tillväxtmarknader. Och det var våra företag som åkte dit och anställde folk och skapade möjligheter. Men på väldigt snabb tid har det här förändrats. Vad som har hänt de senaste 10 åren, ser vi det här på riktigt, är att de nya företagen som vinner den globala konkurrensen finns allt mer i Polen, Kina, Mexiko och Indien. Och vad som har redan hänt, vad vi ser starten på, är att kinesiska företag kommer till England och startar fabriker. Indiska företag kommer att starta fabriker i Australien. Indiska företag vinner pris för att de har så bra arbetsplatser i Sverige. Så globaliseringen har verkligen börjat blåsa åt båda hållen, dess vindar. Och det påverkar hur vi ska se på vår roll och hur vi ska se på den ökade konkurrensen. Är det en ganska naturlig utveckling ändå? Hur tycker du att vår roll då påverkas, som du säger? Ja, vi kan komma in på det här. Maria har ju väldigt spännande tankar om det här. Men undertiteln på vår bok är ju Så kan Stockholm bli Nordens Samarkand. Mm. Och vad vi menar var att Samarkand var ju en stad som är en stad som ligger liksom mitt i Asien. Och under 1000 år var det en jätteframgångsrik stad, för den länkade samman väst och öst. Och vi vill se Stockholm växa i den nya världen där mer och mer av framgångsföretagarna finns i Indien, Kina, Östeuropa. Så vi vill liksom vara del av den nya globaliseringsvågen. Det är en väldigt bra fråga, för att vad vi har tittat på det är 1000 mest framgångsrika företagen i världen. Och det är självklart att när allt fler länder globaliseras, när fler länder pluggar in i världsekonomin, när fler länder blir rika, så kan man säga att ekonomin också jämnas ut. Spelplanen jämnas ut. Och om man bara tittar på 1000 företag så är det ett nollsummespel. Så det är klart att västvärlden rent statistiskt kommer att tappa. Men det som är det hoppfulla här det är ju att i ekonomi, till skillnad från i idrott, vi har hört Zlatan säga att komma tvåa det är som att komma sist. Men i ekonomi så finns det ju ofta en plats faktiskt för nummer 2 och nummer 3. Och vi kan alla lyfta oss och bli bättre, komma upp med bättre innovationer och bidra till en bättre värld. Vi har en grafik här som visar precis det du tar upp här. Här finns företagen med en omsättning på över 1 miljard US-dollar. De största företagen är USA, Japan och Kina. Och Sverige hamnar först på 17:e plats, väldigt långt ner här. Men ändå är inte det en ganska bra prestation av lilla Sverige. Det är absolut en bra prestation, men allting här i världen handlar om riktning. Det finns bara 2 riktningar, bakåt eller framåt. Och som det är just nu så tappar västvärlden. Men det finns
enskilda länder som fortfarande går framåt i väst. Så det är inte en naturlag att bara för att man finns i den här geografin att man ska gå bakåt. Men Sverige klarar sig relativt bra, men vi tappar lite grann. Och de här prognoserna är att vi kommer att fortsätta att tappa. Men det vi säger det är ju att okej, vad ska vi göra? Hur ska vi spela våra kort för att inte göra det? Hur kan vi då höja vårt kunskapsinnehåll ytterligare? Hur kan vi dra fördel av investeringar från de här nya marknaderna för att växa med dem? Precis som att våra framgångsföretag har vuxit genom att investera på andra marknader. Ni skriver ju själva att det är de här stora exportföretagen som lägger grunden till de små företagen som ska komma, som sen skapar tillväxt. Och där kan man ju säga att om man tittar på svensk näringslivsstruktur så har vi ju ett antal helt fantastiska företag. Men det som de har gemensamt är att de är väldigt gamla. De allra flesta av de stora svenska framgångsföretagen de grundades före första världskriget. Och om vi tittar på de här nya företagen som då kommer upp i de här miljarddollaromsättningen eller kommer in på topp 1000-listan till och med, så är det företag som har startat de senaste åren. Och här har vi i Sverige har vi ju inte knappt ens något företag som klarar sig in på vår nationella topp 50-lista som har startats de senaste 50 åren. Och det är någonting som vi behöver diskutera med, så att säga, hur är förutsättningarna för nyföretagande? Kan det inte vara en fara också att förlita sig till de här gamla företagen? Jag tänker på Nokia till exempel, som har varit en sån motor i Finland som inte alls har samma stjärnglans idag. Det är exakt det jag menar. För att vi ska också få fram nya jobb. Vi vet att nya jobb kommer inte i de här gamla stora industrikoncernerna, utan det kommer i små växande företag. Så behöver vi ha ett bra klimat för nyföretagande. Så vi ser ju en väldigt intressant global trend. Antal storföretag internationellt förväntas fördubblas, antal miljardföretag, fram till 2025. Och nästan hela den ökningen sker ju i Kina, Indien och andra nya marknadsekonomier. Så snart kommer de här nya marknadsekonomierna att ha ungefär hälften av världens framgångsföretag. Och det är ofta väldigt unga företag som kommer att konkurrera med våra företag som ofta är sekelsgamla. En annan förändring vi ser är att Sveriges framgångsrika storföretag, de är framgångsrika. De håller på att migrera bort. De blir mer och mer globala. Vad vi tittar på är att antalet jobb i forskning och utveckling. Man tror att okej, industrijobben försvinner, men forskning och utveckling växer i Sverige. Sveriges storföretag har vuxit med 12 000 nya jobb i forskning och utveckling. Hela den ökningen har varit utomlands. 11 000 i Asien. I Sverige har det minskat något. Och samtidigt, som Maria sa, bara en kort kommentar. När vi tittar på de medelstora företagen i Sverige, här är det oroväckande. De stora företagen i Sverige är ofta exportföretag. De medelstora företagen, det är handel inom Sverige. Vad betyder de här nya delningsföretagen i allt det här? Man tar Airbnb, Uber, Skype, Spotify. Spelar det någon roll var den här innovationen sker egentligen? Det spelar jättestor roll var innovation uppstår. Och vad vi kan se det är ju att trots digitaliseringen så spelar plats, geografi, en allt större ekonomisk betydelse. 80% av världens BNP produceras på 600 platser. 600 städer eller urbana regioner i världen står för hela 80% av global BNP. Och lika mycket innovation. Varför blir det på det här viset då? Det handlar om att för att vara innovativ så måste du ha en hög koncentration av kompetens. Du måste också ha en hög koncentration eller en kritisk massa av kreativa arbetsgivare, av innovationsdrivna företag som i sig bidrar till ytterligare innovation. Och det fysiska mötet, den här tätheten som uppstår i en stad, är helt oöverträffad. Och digitaliseringen bara driver på det här. En förutsättning för framgång är ju såklart forskningen. Vi har en grafik här på innovationskraften i europeiska huvudstadsregioner. Stockholm är bra och ligger väldigt bra till här. Men en viktig punkt som ni verkligen poängterar i boken är att vi är
ganska dåliga på att kommersialisera på våra kunskaper. Vad får det för konsekvenser? Det är ju fantastiskt att Stockholm kommer väl ut i den här rankningen och väldigt många andra vad gäller innovationsförmåga. Och det är många beslutsfattare, politiker, som slår sig för bröstet och säger att vi är så innovativa. Men det problem som vår analys visar på, det är ju att vi ligger i den absoluta Europabotten när det gäller att kommersialisera idéer, när det gäller att bygga företag, skapa arbeten och skapa verklig välstånd av de här innovationerna. Det här är ju din bransch. Det här är ju din bästa. Ja. Vad ska vi göra då för att få ordning på det här? Vi har beskrivit det här skiftet och vi tror att läsaren själv kan dra slutsatser om vad som behöver göras. Men vi pekar på ett antal utmaningar för en stad som Stockholm och ett land som Sverige. Det ena handlar om att verkligen elitsatsa på kunskap. Om vi ska vara ärliga så har Sverige inget riktigt elituniversitet. Det skulle möjligtvis vara KI om man är snäll. Men vi har inte ett Stanford eller ett Harvard. Utan vi har ett antal hyggliga universitet. Här har vi en utmaning. En annan handlar om att vara attraktiv för global talang. Att se till att det är lätt för de smartaste hjärnorna att komma till Sverige. Att de ska vilja komma till Sverige. Att det här ska vara en plats där man både kan hitta en lägenhet och där det finns andra intressanta människor. Ett sätt för det här är ju att koppla samman Uppsala och Stockholm, som ni pratar om. Hur skulle det se ut, menar du? Stockholm är Europas snabbast växande huvudstad om man ser till befolkning, och Uppsala växer faktiskt ännu snabbare. Så det här är ju en stark tillväxtregion idag. Men ett problem som båda de här städerna har, det är ju att det är stor bostadsbrist. Vi ser att med bättre kommunikationer mellan Stockholm och Uppsala skulle man kunna låta de här städerna växa ihop. Det finns massor med mark att bygga på. Med fyrspår som går snabbt emellan kan du få fram bra lägen för nya bostäder till exempel. Mm. Sen är det så här, Stockholm och Uppsala, den här regionen är ju Sveriges mest kunskapsintensiva region. Och vi visar ju att Stockholm nu rankas som Europas mest innovativa region egentligen. Det är vår kartläggning också. Samtidigt så är det så här, Sverige som helhet, vår konkurrenskraft bygger på att okej, vi har höga skatter och sådär, men vi har ju så mycket innovation så vi lyckas. Men vi håller ju på att tappa innovation snabbt. Som jag sa, storföretagens innovation läggs utanför Sverige. De svenska företag är innovativa, men de växer utanför Sverige. Och när man tittar på satsningar på forskning och utveckling, den privata sektorn och den offentliga sektorns andel, där har Sverige under de senaste 10 åren tappat. Och inget annat EU-land som vi har statistik för tappar lika mycket som oss. De allra flesta länder ökar ju satsningarna på forskning och utveckling. Så Sverige håller lite grann gradvis på att bli omsprunget. Så som Maria säger, vi har verkligen möjlighet att göra Stockholm till Europas Silicon Valley. Om vi går tillbaka då till det här med cluster, varför är det så viktigt med dagens uppkopplade teknik? Kan man inte lika gärna sitta på Nordpolen och arbeta? Ja, men du kan sitta på Kebnekaise och mejla, och om det är ditt arbete att skicka mejl och hålla kontakter så kan du utföra ditt arbete till viss del på Kebnekaise. Men som vi var inne på för en liten stund sedan, så handlar ju väldigt mycket idag om att mixa olika kompetenser, att blanda perspektiv och på så sätt få fram nya idéer och ny kunskap, och det är det som driver ekonomin. Och de mänskliga mötena är helt oöverträffade. Så vad som har hänt är ju att just för att du kan sitta på Kebnekaise och mejla och kan hålla kontakt med många fler personer än vad du kunde innan de här digitala verktygen, så har också behovet av mänskliga möten ökat. Och det är därför som städerna är såna ekonomiska motorer idag. Så mitt i digitaliseringen så är det mänskliga mötet viktigare än någonsin? Det går hand i hand. Digitalisering och urbanisering driver varandra, och du ser att de främsta innovationerna, de kommer i de här täta urbana miljöerna där mänskliga möten uppstår. Och det finns en till förklaring, och det är för vad som driver utvecklingen är digitalisering och ännu viktigare nästan specialisering. Och specialiseringen, det är den som sker i städerna. Och egentligen är det så att nästan all tillväxt i världen sker ju i stora urbana regioner. Och där är det lite oroväckande också, för Stockholm är en stor stad, tänker vi. Men det är ju världens 360:e största stad. Det är därför man verkligen borde bygga ihop Stockholm och Uppsala så det blir en stad, satsa på elituniversitet så att vi kan vara
en medelstor stad globalt med vad en stor stad sätter i kunskap. Mm. Vi har en till grafik jag tänkte vi skulle ta och titta på som handlar om beskriver toppregioner i Europa för investeringar. Sverige hamnar på en fjärde plats här. Är vi nöjda med det, tycker ni? Alltså det är såklart bra, men återigen, det är ju några regioner där som vi skulle kunna gå om. Och framförallt så tycker jag att det här investeringsperspektivet, hur viktiga investeringar är i dagens ekonomi, det fattas väldigt mycket i debatten. Regeringen har precis tagit fram en exportstrategi. Varför heter det exportstrategi? Varför heter det inte handels- eller internationaliseringsstrategi? Ordets makt över tanken. Jag menar, säger man exportstrategi, då tänker man på varuhandel och i bästa fall tjänstehandel. Vi ska sälja något till någon annan. Ja, men mycket av det ekonomiska utbytet idag drivs av investeringar. Våra bolag investerar någon annanstans. Investerare från andra länder kommer hit och den här växelverkan. Mitt i allt det här, vi har för god potential att lyckas. Idag till exempel, många är ju framme och viftar med orosflaggan. Idag kom här IMFs nya chefsekonom som är väldigt oroad över Europas ekonomi. Vi går mot a nightmare scenario for Europe, säger han. Kommer Sverige att lyckas utnyttja sin potential och Europa i allt det här? Det beror ju på vad vi gör. Och det är ju det som är så hoppfullt. Och det gäller ju för Europa också. Jag menar, Europa är ju inte dödsdömt om vi faktiskt börjar spela våra kort rätt. Om vi börjar satsa på att stärka Europas konkurrenskraft. Det kommer att kräva genomgripande reformer. Och på samma sätt är det med Sverige. Gör vi de här sakerna, då kan vi slippa att bli dränkta av den här nya globaliseringsvågen och istället surfa ovanpå den. Och vi kan till och med dra nytta av att Kina och Indien går framåt. Men här är intressant. Låt oss vara lite alarmistiska och sen bli hoppfulla. Ja. Vad lever Sverige på? Vad exporterar vi? I väldigt stor utsträckning har vi ofta 100 år gamla företag som jobbar med teknik, kullager eller vad de säljer. Och de är vår export. Men de vandrar långsamt ut från Sverige. De blir internationella. Och det kommer ju en tid när på väldigt snabb tid antalet storföretag globalt fördubblas. Men många nya företag som växer fram. En del företag kommer slås undan. Ja, men vi såg Nokia, vi har sett AstraZeneca. Och vi har inga nya medelstora företag. Vi har väldigt lite medelstora företag i Sverige. Så det finns skäl till oro där. Riktigt skäl till oro. Vi har inte de här nya storföretagen som växer. Och har vi dem så är det dataspelföretag som vandrar ut. Däremot, vi ser idag för första gången en utveckling där Kina investerar mer i andra länder än andra länder investerar i Kina. Och vad vi skriver i vår bok är ju att om Sverige kunde attrahera kinesiska investeringar till en rimlig nivå, vi skulle få 100 miljarder i kapital hit. Och på några års sikt, när Kina växer, 200 miljarder. Och det där är spännande. Hur kan vi växa med den nya världen? Och hur kan vi få de nya storföretagen också? En annan sak som jag har slagit mig när vi har arbetat med den här boken, och det är ju liksom ett mått av självkritik, det är ju att vi fortfarande i den här delen av världen är så otroligt fokuserade på Europa, på USA. Jag menar, du pratade om de här nya delningsföretagen, till exempel Uber. Jag menar, hur många av EFNs tittare vet vad Ubers största konkurrent heter, som är ett kinesiskt företag? Så vad heter företaget? Didi. Stort tack för att ni har kommit hit och berättat om framgångsföretagandets geografi. Och stort tack för att ni har tittat.